Man han var modelejon, den viss charmör. Kan hända för min skull, jag är svag just därför. Men nu är den tiden länge sedan förbi. Jag såg på hans fotografi. Hans skor är för stora och hans mössa för trång. Hans byxor för smala och hans rock är för lång. Men det gör detsamma, för han är min soldat någonstans i Sverige. Ja, det var Ulla Billqvist som sjunger Min soldat från 1940. Sverige under andra världskriget. Sverige förhåller sig neutralt och alliansfritt, och men samtidigt så finns ju hela tiden hotet om tysk invasion. Men man försöker ju verka tuff. Så Per Albin Hansson säger i ett berömt radiotal att vår beredskap är god. Och det var inte riktigt sant, för Sverige hade efter första världskriget minskat på kostnaderna på försvaret. Så försvaret var i dåligt skick. Men självförsörjningen, möjligheten att få mat, den var faktiskt god och säkerligen bättre än idag. Men vi fick ändå ransonering, och framförallt på bensin givetvis, för det har vi ju ingen egen vi har ingen egen olja här i Sverige, och än fanns det ingen egen olja i Norge. Kaffe ej heller, te ej heller. Och så att det ransoneras. Sen så blir det fler varor som man bara får köpa. Man har ransoneringskort och man får bara köpa dem i kanske ett halvt kilo kaffe var tredje vecka. Den storleksordningen tror jag att det var. Resten får man då försöka använda någonting annat, så substitut som faktiskt växte fram då på kaffe. Ja, och bilarna, de drevs av något gengasaggregat som man hade en liten släpkärra efter bilen, där man la in ved i en manick. Den veden brann, det var ingen öppen låga, utan det blev mest gas. Och den här gasen ledde man sen in i motorn, och på något sätt fick man då bilen att funka på detta. Jag kan tänka mig att det var många driftsproblem och störningar med detta då. Och här ser ni en annan bild. Finlands sak är vår. För en större kamp kom med i frivilligkåren. Jo, det var ju så att Sovjetunionen anföll Finland 1939. Och Sverige är officiellt neutralt, men vi stödjer Finlands försvarskamp här då. Och här ser vi gubbar runt ett bord. Där vi har en samlingsregering i krig, och det är under kris så kommer politikerna samman och man försöker lägga ifrån sig de vanliga sakerna som delar politiken och politikerna. Frågor som man tycker olika i, och försöker enas istället då. För att det är ju landet som helhet som är utsatt för svårigheter. Ungefär som kanske under 2020-pandemin. När de flesta samlas runt statsministern då. Och är ganska eniga kring den svenska politiken idag då. Så länge krisen pågår. Vi har en eftergiftspolitik, säger man, och det kommer Sverige bli kritiserat för sen. För alltid, tror jag. Och det betyder att man är eftergiven mot Tyskland och Tredje riket och Hitler. Tyskarna kräver att kunna få transportera soldater och material genom Sverige per tåg. Det dök upp en buss där. Vi gör bra saker under kriget också, inte bara eftergivna mot Hitler. 1943 räddas faktiskt nästan alla danska judar över till Sverige, 8000 ungefär, med båt från danska sidan till Sverige då. Och där finns också Nobelpristagaren och atomfysikern Niels Bohr, som vid sidan av Einstein och Planck är en av de största fysikerna under 1900-talet.
som lägger grunden för den nya fysiken, kvantfysiken. Och Niels Bohr är med och utvecklar atombomben i Manhattan-projektet som det kallas i USA då, som senare kommer slå ner i Hiroshima och Nagasaki i slutet av kriget. De vita bussarna som man ser en bild av på här då, det är att Röda Korset med Sverige räddar 19 000 människor ur koncentrationslägren 1945, och det är Folke Bernadotte, en släkting till kungen, som leder detta då. Och man tar dem till svenska sjukhus för de är så dåligt skick. Men många hamnar också i Finspång, Doverstorp, där man har en barackstad, kallar man det till och med. Klicka gärna på länken. Så det finns lite rester av andra världskriget och förintelsen i utanför Finspång. Efterkrigstiden. Kriget tar ju slut 1945, efter D-dagen och framryckningarna där och Sovjets framryckningar på östsidan, och så kläms Tyskland ihop från båda sidor. Men man kan nämna vad det gäller efterkrigstiden, Atlantdeklarationen 1941. Mitt under andra världskriget så träffas USAs president Roosevelt och Storbritanniens premiärminister Churchill i en ubåt i Atlanten, vad jag förstår. Och man bestämmer där att enas om sin syn då, att alla folk har rätt till självständighet och till självstyre. Och det säger man till motsatt då till nazismen, som är en totalitär ideologi. Och eventuellt säger man också det i motsats till kommunismen. Det här måste jag undersöka lite närmare. Det här leder, den här Atlantdeklarationen kommer man att använda efter. Ja, den här Atlantdeklarationen är med lite för att påvisa då, västvärldens vilja med andra världskriget är inte att ta över. USA och Storbritannien tänker inte ta över staterna i Europa, utan kommer ju ge dem självstyre. Det här kommer man ta som intäkt. De här länderna som är kolonier som vi ser på bilden. Som man ser är ju hela Afrika i stort sett en koloni redan framme på 1945. Ännu menar jag, istället för redan. Ännu 1945 är stora delar av Afrika kolonialiserat och delar av Asien. Hela Indien. Man kräver frihet. Atlantdeklarationen är en sak. Men också det man talar om i FNs deklaration om mänskliga rättigheter. Att det måste gälla oss också. Och afrikaner också. Asiater också. Att man har rätt till självstyre. Och man gör upp med sina kolonialstyrande länder. Och det blir en blodig frihetskamp i vissa länder. Och i Indien så blir det mindre blodigt. Gamla kolonier blir nya stater. Indien 1947. Och det är ju inledningsvis häpnadsväckande och föredömligt fredligt. Mahatma Gandhi som med sin stil att göra fredligt motstånd lyckas väldigt bra då. Men när då Storbritannien träder av som kolonial ledare i Indien, så kommer det bli ett brott mellan den här delen, allt är Indien, men den här Pakistan-delen kommer bryta sig loss då. Där bor i huvudsak muslimer och Indien i huvudsak hinduer då. Så att det är lite av en kulturell och religiös skillnad här som utnyttjas av ledarna. Mahatma Gandhi tycker detta är förfärligt tråkigt. Israel är också en stat som bildas efter andra världskriget 1948.
Från början är det en mycket märklig lösning där Storbritannien styr under FN-mandat. Men man ger landet självstyre till till de judar som bor där och invandrande judar. Och man egentligen har man då lovat också att ge palestinierna självstyre och en egen stat. Men det på något sätt faller det bort då i den röra och kalabalik som direkt infinner sig. För att så fort som Indien utropas som självständig stat så anfaller grannstaterna och det blir ett krig. Och det blir massflykt av palestinier efter det. Och sen har tyvärr den här konflikten inte fått någon bra lösning då mellan judar och palestinier, om man får kalla dem så då. Eller israeler och palestinier kanske man ska säga. Sexdagarskriget kommer senare 1967, vilket gör att Israel blir återigen anfallet, men vinner kriget, kommer vinna alla krig som arabstaterna, grannländerna inleder mot Israel. Man till och med erövrar Sinaiälven 1967 och kommer ända fram till Egyptens gräns. Till Suezkanalen menar jag. Sen kommer man i fredsförhandlingar ge tillbaka Sinaihalvön till Egypten. Och sen dess har man faktiskt haft fred, vill jag minnas, med Egypten. Helikoptern här känner vi igen från Vietnamkriget kanske. Bilder vi har sett i film och dokumentärer kanske. Vietnam, Laos och Kambodja tillhör franska Indokina. Och här blir det mycket krig i den här frihetsrörelsen då. Bort ifrån kolonialmakten Frankrike. Men det blir också en kamp mellan Nordvietnam är kommunistiskt och tränger in i Sydvietnam. USA försöker gå in här och mota bort det som man ser som ett hot, att Sovjetunionen och kommunismen etablerar sig i fler och fler länder och forna kolonialländer. Så man bekrigar de här vietnameserna då, kommunistiska vietnameserna. Det går inte bra. Och USA går ut och Vietnamkriget 57-75 ger man upp till slut. Och det är ju stora demonstrationer i USA mot Vietnamkriget, och veteranerna, soldaterna från Vietnamkriget, de amerikanska, kommer ju känna sig att de har gjort någonting dåligt då, till skillnad från andra veteraner som ofta blir hyllade i USA. Det är en kort period. 1960 till så kommer 17 kolonier bli fria under det året. Bland annat Kongo som blir fritt från kolonialmakten Belgien. Allt det här är väldigt, väldigt känsligt. Och det blir ju mycket inbördeskrig. Här ligger ju Kongo. Här blir mycket inbördeskrig och krångel. Vem som ska ta över efter Belgien då. Och hur mycket inflytande ska Belgien ha efter att man avträtt. Men i samband med det så kommer den här röran som uppstår. FNs generalsekreterare, som då är svensk, Dag Hammarskjöld, han åker dit till området för att medla. Men vad det verkar, ingen vet riktigt. Men planet blir nedskjutet förmodligen. Det blir en himla soppa och det är mycket mörkning här och man vet inte riktigt vad som har hänt. Men det finns väl en del som pekar mot att Belgien på något sätt kanske ligger bakom här. Att sanningen inte kommit fram i alla fall. Ja, efterkrigstiden 2. På bilderna ser vi, vad ser vi? Känner ni möjligen igen detta? Honom kanske ni känner igen.
Det är ju Martin Luther King. Och här möter han en annan människorättskämpe från USA. Malcolm X. Och här har vi Rosa Parker och den bussen då. Där hon liksom vägrar flytta sig. För bussen uppdelar i svarta och vita avdelningar. De svarta ska sitta bak. Man går fram och tar biljetten här. Och sen så får man gå ut ur bussen. Och sen gå in i bakdörren och sätta sig längst bak. Och hon gillar inte segregationen. Martin Luther King kommer ju dödas. John F. Kennedy möter upp med kraven från medborgarrättsrörelsen och förbjuder diskriminering på 60-talet i USA och kommer senare skjutas då, som ni vet, i Dallas, Texas 1963. Spektakulärt och något som det blivit väldigt mycket spekulationer kring hur det här gick till, vilka som låg bakom och sådär. Men av allt att döma så är det en ensam skytt och som ja, gjorde det då. Under efterkrigstiden så växer det som man kallar ungdomskulturen fram. Och varför då? Man har en ekonomisk tillväxt, teknisk utveckling, stigande levnadsstandard. Allt det här möjliggör det för ungdomar att få fritid och etablera sig liksom självständigt och inte bli tidigt, konfirmera sig och bli vuxna direkt. Liksom. Konfirmera sig, skaffa kostym och gå ut i arbetslivet, utan på något sätt hitta något slags mellanläge här då, mellan barn och vuxen. Man har Woodstockfestivalen 1969 som är något uttryck då för den här ungdomsgenerationen. Och den frihet man känner och de nya värderingarna som inte är så styrda av gamla föreställningar längre. Bluesrock, folkmusik, punk, synt, hårdrock kommer så småningom, metall också. Och så på bilden ser vi Beatles och Jimi Hendrix, som bara råkade bli exempel på ny musik. Vi har någonting i efterkrigstiden som är väldigt typiskt kvinnlig frigörelse. Och jag hittade några saker som jag ville plocka fram där då. P-pillret på 60-talet betyder att kvinnor får känna mycket större frihet. Det är inte hela tiden den här skräcken att bli med barn när man har ett förhållande. Man inför i Sverige då lagar om fri abort 1975. Innan dess så fick man bara göra abort under särskilda omständigheter då, som var lite olika då. Och första abortlagstiftningen i Sverige tror jag var 1938, men det var liksom väldigt begränsat då orsak till att man fick göra abort. De ska vara väldigt tydliga liksom. Det var undantag att göra abort. Men så har man då fri abort 75. Och så får vi fri skilsmässa 1973. Och det sprids ju över världen den här med Sverige och det här att svenska ska vara så liberala när det gäller just synen på sex och relationer. Det sprids över världen. Och understryks kanske också genom vissa filmer som sprids från Sverige. Med mycket nakenhet då, i. En annan sak som handlar om kvinnlig frigörelse tänker jag, det är också det här med dagis. Ropen skalla dagisplats åt alla eller för alla kunde man höra talkörer i Sverige på 70-talet. Och så småningom införs då 1975 kommunala förskolor för alla sexåringar. Det blir liksom
ett krav att det ska finnas. Innan dess har det alltså inte funnits i den utsträckningen utbyggt på det sättet. Sedan kommer det ökas på att alla åldrar kommer kunna, från ett års ålder kommer man kunna erbjuda då en dagisplats. Kommunen måste tillse att det finns så småningom. Men 75 för sexåringar, som till exempel Pio, som gick på förskola som det hette och heter. Titta gärna på skilsmässans historia som finns på ne.se om ni loggar in där. Spännande. Vi ser hur mycket mer vi hinner. Jag ser att nu har gått 20 minuter igen. Vad fort det går. Kalla kriget. Vet ni vad? Jag tror jag tar en paus här ändå. Och så inleder jag med lite ny spännande musik. Och så kör vi kalla kriget. Det blir del 3 och så går vi ut med den.